så är det en morgon och vi ska åka till stället. Ja. Ja, vi vaknar för en stund sen också. Så tjejer, vart är vi på väg nu då? Till stället. Stallet och det bästa man gör när man kommer in i stallet så är det man passar sin ryggdäck eller ryggdäck och hjälm. Och hjälm? Ja, var har du köpt din hjälm någonstans där? Den har jag köpt på Granngården. Granngården. Det är John Whittaker. Så Hailey, här har vi din hjälm. Jamen. Glitter, glitter. Lite repig. Det blir den när man ramlar av. Din hjälm är här, Chloe. Den har vi lagt ner i Haileys påse. Som är, alltså min jacka, jag hänger in den i torkrummet, den är fortfarande pisseblöt från igår. Den är här, Chloe. Det var ju så rätt regnigt igår. Men det är typ ända till rummet. Mamma, vad är det? Vänta lite, Chloe, det är äpplen, vänta lite. Här. Hjälmen på. Man måste ha hjälm på sig. Chloe, kolla nu på Hailey. Nej, din rosa är här. Kolla nu vad vi visar Jennifer. Ingen har lika fin som jag. Så, kolla vad skönt det var med flätorna där va? Sitter den på plats? Ska vi se, vi ska... Så, så ska vi dra upp den. Så ska vi dra... Vänta lite, dra åt här lite. Vi drar upp där också. Det är som min rygg. Den, så, den kan... ska vi se bak om vi kan dra åt den lite. Vi tar vidare. Vi filmar. 1, 2, 3! Wow! Kolla vad fina! Ser ni inte? Det är en unicorn. Vad säger man då? Nu får ni ändå få en så bamsig kram. Varsågoda. Lite sopbubblor. Det får vi gå ut och blåsa med. Ja. Så tjejer, nu ska vi gå upp och hämta hö. Titta vad fina unicorn. Ja, de var jättefå. Vad hämtar vi hans hö då? Jag tar den, Chloe. Och stoppar ner den där. Så. Tar du en hö på sig? Det spelar ingen roll vilken. Varför köper vi eget hö till Shaggy? För han tål inte det andra höet. Han tål inte riktigt höselage. Så han får vanligt torrhö, valhö. Ja. Så vi lägger det i massor här då. Mm, ungefär 1,5 kilo. Ja. Så tar jag lite hö. Lite till får man ha. När jag och Shaggy ska... Så jag orkar när jag ska vidare en annan dag. Måste ha energi. Och så måste de ha protein. Så de kan bygga muskler lite till. Lite till? Lite till. Så, det är nog bra. Så kan jag bära. Chloe kan bära nu då. Så kan Hailey bära ner den sen. Ja, så du kan inte gå ner med höpåsen blå. Det får Hailey göra. Tjejer, då går jag och hämtar Shaggy då. Här är Shaggy lite halsmutsiga grimma, blå. Och efter man har tagit på sin bilbesyn ska man äta äpple. Man blir stark innan man gör det. Det blir man. Så stumpan, färdigborstar. Och så har han på sig sina benskydd. Ja. Och de köpte vi på Hårshow. Hårshow. Bling. Och den här köpte vi på hästar. Ja, men vi måste hitta vanta till dig. Och den här köpte vi på hästar. Och vi ser ju här, herregud Hailey. Det måste vara från igår när vi var i skogen. Ja, det måste också vara vanta. De är köpta på Hårshow. Och det är köpt på hästar. Så den är lite smutsig också, men det färgar av sig den här ridbyxor lite. Så vi får tvätta den. Och den här köpte vi på... Börjes tror jag. Börjes. Det är ju asblått här. Din tur, Kroll. Rå. Rosa. Och en fluffy tjej. Ja, han är trött. Nu ska vi ta på henne så vi går ut. Och den här stadjuren är från... Chloe, ska du få rida? Nu ska Chloe rida.
jobba. Nu jag leda. Nu helt leda. Hej mamma. Hej mamma, ja. Hej, jag heter och jag är väldigt god, väldigt min. Jag är väldigt min. Hej då. Vi ses snart. Det här är Shaggy's. Oj, delikatess. Det är betfor, lite lucern, äpplen och mineraler. Massa vatten på sommaren. Nam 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 nam. Lite flunch. Vilken god lunch det blev. Omelett och bananbitar och en tunnbrödsrulle. Nu ska vi åka till moster. Det blev en lite längre vlogg idag ändå. Mycket stallet, men nu ska vi också ner till moster och leka lite. Alltså jag gillar dina Star Wars kläder, jag typ älskar dem. Jättekult. Ja. Verkligen jättekult. Ja. Bra Hailey. Bra. Man får ju två gånger. Nu ska jag vänta lite då. Bra! Kanske du får smaka det som blir över, Chloe? Lite blandat. Vi två kan dela på det som blir över. Ja! Du också? Ja. Oj, så gott. Vad fint det blir. Oj, nu droppar du på golvet, Jessica. Jag vill inte hålla på att grisa ner här. Nej.